Ekvation. Ekvationer är en väldigt central del av matematiken. I synnerhet i högstadiet, men överhuvudtaget som helhet. En ekvation är helt enkelt en likhet. Men vanligen när man talar om ekvation så menar man inte likhet så här som att 2 plus 3 är lika med 5. I teorin är det ju också en ekvation, men då kallar man det likhet. Men då när det är en likhet som innehåller en variabel, eller flera variabler, det är då man brukar kalla det för ekvationer. Så till exempel, x plus 2 är lika med 7. Där finns variabeln x och där finns ett likhetstecken. Så då är det här en ekvation. 4x är lika med 3x plus 2. Där finns likhetstecken och där finns variabel. 3x plus 4 är lika med 2x plus 9. Finns variabel, finns likhetstecken. Alltså är det en ekvation. Likhetstecknet delar ju den där ekvationen i två delar. Vi har någonting där på till vänster som då är lika med, är lika mycket som det där till höger. Det här som är på vardera sidan kallar man för led. Så det som är där på vänstra sidan är vänstra ledet. Och det som är till höger är högra ledet. Om jag nu har ekvationen 3x plus 4 är lika med 2x plus 9. Då är målet ofta att komma underfund med vad som passar istället för x. Och här finns det en väldigt bra sån här bild av vad en ekvation är. Och det är en balansvåg. Och det här, många sådana här bilder som man har i matematiken är sådana att de inte kanske stämmer så bra sen när man kommer till svårare matematik och mera fördjupar sig. Men jag tycker den här vågen, balansvågen som symbol för ekvationer, den funkar egentligen också i betydligt mer avancerad matematik. Jag har tagit riktigt konkreta saker här och föreställa det här 3x och den här 4 och 2x och 9. Jag har en sån här flaska eller vad vi ska kalla det som är x. Och då ska det finnas 3 stycken i den här vänstra vågskålen och 2 stycken i den högra. Och så har jag tagit kilos vikter som får motsvara de här talerna. Och då ska vänstra vågskålen ha 4 kilos vikter och högra vågskålen ska ha 9. Och då när de har så mycket i sig, då väger den här vågen jämnt. Och nu är det så med balansvågar att om man tar bort lika mycket på båda sidor så fortsätter den att vara i balans. Så om jag nu tar bort 2 flaskor från vardera sida så har jag tagit bort lika mycket från vardera vågskålen och då väger den fortfarande jämnt. Och om jag sen tar bort 4 kilos vikter från båda sidorna. Då har jag igen tagit bort lika mycket från vardera vågskålen så det väger fortfarande jämnt. Och då ser vi att en sån där flaska väger 5 kilo. För vi har 5 kilos vikter kvar i den här högra vågskålen. Så det här värde 5, det är det man oftast är ute efter när man jobbar med ekvationer. Det kallas för ekvationens lösning. För det är det värde som gör att likheten är sann. Då när x är 5 så väger faktiskt vågskålarna jämnt. Och det är som sagt det värde som man i allmänhet söker när man jobbar med ekvationer.